Fartfyllt sådan emellanåt och vi fick se två mål i matchen. Det blev alltså delat på 1-1. Där alltså Vasilij hade det där läget. Och sen kommer det här skottet. Ja, det är så vackert från Elvin Nurkic som sedermera blir utbytt också. Men vilken drömträff han får. Och utan chans då för Stojan Lukic i Örgryte-målet. Och det här är bra spelat. Martin Mutumba kommer in i matchen och så blir det en straffspark. Och så blir det också en rött kort på Carl-Johan Lindblad. Vi hade ett rött kort tidigare också på Kada i hemmalaget. Men Martin Mutumba, en oerhört säker straff av Mutumba. Som också fick en möjlighet till här sen. Daniel Paulsson gör det här riktigt bra. Och så får Mutumba läget. Och andra in i straffområdet i kalabaliken där. Och där kommer ribbträffen då från Mario Vasilij. Och här har vi statistiken från den här matchen där vi konstaterar att det var många hörnor, som sagt 9-6 där, och en del avslut också. Mycket frisparkar i matchen och två utvisningar, två röda kort alltså, och gula korten fyra, med två mål. Nurkic i 59 och Martin Mutumba i 73. Ja, Martin, vilken match det blev och vilken dramatik. Hur ser du på mötet här från din position? Först vid sidan och sen kom du in. Först på sidan. Jag var bara glad att få vara med och var tacksam. Och sen matchen, så det var inte så bra. De blåser oss på ett bra sätt. Det är så i Superettan och några lag i Allsvenskan. Folk, när andra laget backar hem, man får panik. Man vet inte vad man ska göra. Därför det finns vissa lag som har spelare som Broa Nori eller Sundsvall. Den där som spelar mot AIK igår. Defensiv. Smiley Vitcher var det någonting. De är bra på att fixa läget. Och idag vi var inte så bra att kvicka i fötterna och fixa läget första halvlek. Ska vi kolla lite grann på straffen där? Var ingen snack där. Och jag har en straff från 2008 med Väsby. Är det senaste straffmålet för dig, eller har du satt någon därefter? Det är det, men jag har inte ljugit för mina barn. Jag har många straffmål. Nej, men straffen var snygg. Jag vet inte. Det var länge sedan jag spelade fotboll. Jag är bara glad och tacksam. Några ord om chansen här på slutet också, du fick också vara nära där också, sätta dit den. Det var länge sedan jag spelade, det var därför. Annars vanliga fall, jag tar den. Jag gör en rainbow flick och bicykleta i andra krysset, men det var länge sedan, så det kommer nästa gång förhoppningsvis. Martin, vi kan snacka länge och framförallt om, det är skönt att ha dig tillbaka, men vi har kort om tid. Tack. Så stort tack för underhållningen där ute. Yeah.